Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle testa lite smink ifrån Lidl. Om ni inte visste det så har Lidl en ganska stor sminkhörna. På min personliga Lidl så hade vi inte jättemycket, men de har ganska mycket. Och deras märke heter CIEN eller någonting, alltså C-I-E-N. Och ni har frågat mig jättelänge om inte jag kan göra en Lidl sminkvideo. Så idag testar vi alltså smink ifrån Lidl. Och jag tänker inte att vi skjuter upp det här mer, utan vi hoppas direkt in. Som ni ser fanns det inga ögonbrynsprodukter eller ögonskugga, så jag köpte inga eftersom det inte fanns några att köpa. Så jag har gjort det sminket sedan tidigare. Men nu hoppar vi direkt in i sminket. Det första som jag inte kommer att applicera nu, och det är bara för att jag glömde bort att jag hade den här och jag har redan applicerat en SPF. Men jag köpte den här. Det här är CIEN's Sun. Sun Lotion Mattifying SPF 30. Non-greasy for smooth and soft skin. Den här var vid ansikts, alltså hudvården, och tuberna för kroppen såg annorlunda ut. Så att jag tror att den här är till ansiktet, och jag tror att den här kommer vara riktigt bra. Nu körde jag lite av min blus, men alltså den är ganska rinnig, den känns inte så, den luktar väldigt mycket SPF, men den känns inte så greasy eller oljig eller tjock, utan den känns verkligen som en lotion. Den lämnar efter ett glow som alla SPF gör utan att se kladdig ut. Så jag ser jättemycket fram emot att testa den här och se lite vad jag tycker och känner. För SPF är inte alltid billigt, och vi vill alltid ha mycket SPF på ansiktena. Så den vill jag bara prata och tipsa om. Mm, den luktar faktiskt riktigt gott. Den luktar inte som traditionell SPF, utan den luktar lite mer, ja men någon parfym av något slag. Ganska gott faktiskt, men superkul ska bli att testa den. Men det första vi ska testa på ansiktet, jag tror jag får klippa tillbaka mitt hår lite, för att jag har ju mittbena idag. Då ska vi se, så att inte allt hår åker på fest. Då ska vi se. Om ni undrar vad jag har på ögonen förresten, så är det Jeffree Star's Mini Breaker, alltså Mini Jawbreaker, hans nya palett som jag håller på att testa ut för er. Så den videon kommer om den inte redan är uppe. I alla fall, det första som jag ska använda idag är CIEN's Contouring Beauty Primer. Det här är deras, alltså jag tror att den här linen är contouring liksom, men det här är primern. Och det är en 15 ml primer som kostade, alla dessa produkter kostade mellan 15 och 30, förutom BB creamen som kostade 45 tror jag. Den här kostade, om jag inte missminner mig, 20 eller 25 kronor. Nu ska vi se. Okej. Det ser ut som att det är en illuminating primer. Det står bara makeup primer liksom. Okej, det är det verkligen. Okej, så primern är på. Lystergivande helt klart, känns ganska bra. Jag tror inte att den är återfuktande, men den känns inte strippande eller som att den kommer ta fukt. Men den är nog silikonbaserad, gissar jag på. Det står ingenting, och här på står det tyvärr inga ingredienser. Det gjorde det nog borta där liksom. Det fanns liksom såna här små, ja men pappersgrej man kunde ta med typ. Men det känns ungefär som en silikonbaserad, ganska lystgivande primer, ganska standard. Den ser jättefin ut, verkligen. Så att, och den kändes bra, den kändes inte tung på huden. Den känns väldigt bra, väldigt lystgivande. Jag hade lätt kunnat gå ut med huden bara så här, bara för att ge lite shine liksom. Så första intryck på primern, jättesvårt att ge någonting annat än ett första intryck, är så himla bra. Wow, wow, wow. Nästa produkt är alltså CIEN's All-in-One BB Cream. Och det här är ett så kallat blemish balm. Och det här är i färgen light. Jag tyckte att färgen såg bra ut i butik, så jag hoppas att den är det också. Det kändes inte som att det var jättehög täckning, så att jag tror att jag kommer undan med färgen oavsett. Det är i alla fall Middle Sun Protection, det är SPF 15 i. Den concealer, clears and smooth complexion, smooths the skin, reduces wrinkles, 24 hour skin hydration. Så det låter ju väldigt, väldigt bra. Det står att den är täckande på baksidan, jag vet inte riktigt, det är omöjligt att veta vad det betyder. Men jag hoppas, mitt mål för den här är inte att den ska täcka såna här små grejer. Jag lägger lite extra concealer där sen. Men de här rodnaderna jag har på mina kinder, jag vill bara att de ska bleka ner dem lite och ge mig en över all, liksom skön tint på huden liksom, så att jag ser lite mer jämn ut, för att jag är väldigt ojämn. Okej, så här ser förpackningen ut. Det är alltså en plastflaska, squeezy tube, 50 ml, ganska schysst tror jag. Luktar, ska se. Ingenting. Färgen ser neutral och bra ut, alltså inte för rosa och absolut inte för gul, utan den ser väldigt
bara beige ut liksom. Nu tog jag två små kulor. När jag använder någon typ av, den luktar något. Ja, men den luktar lite neutral kräm typ. Beauty balms brukar jag oftast använda med fingrarna, så det är det jag tänker att jag gör. Jag vet inte hur bra det kommer gå med nu när jag har naglar, men jag testar i alla fall. Okej. Faktiskt ganska schysst täckning för att vara ett beauty balm eller ett blemish balm. En BB cream. Jämnar ju verkligen ut huden. Riktigt bra. Känns bra, ganska tjock, men den känns inte tjock på ett sätt som att den ligger på huden, utan snarare som ett sätt att den återfuktar den. Jag tror att den här kommer sjunka in ganska bra. Men jag ska gå och blöta en svamp och sen ska vi testa och se hur den applicerar med svamp bara för att få lite preferenser. Okej, jag hoppas att ni ser det här nu, men här har det liksom fläkt lite. Ska se. Det är liksom som små, vad ska jag säga då? Som små knottor typ. Men det var mest runt käken. Ni ser att det har ramlat ner lite här på mig. Jag vet inte om ni ser. Men det är liksom som små, små pilis liksom. Och det ser inte jättebra ut. Och jag måste säga att det känns som att färgen har oxiderat lite. Eller? Jag tycker att jag är ganska mycket mörkare nu än när vi började. Undrar om jag gör så här. Åh, gud ja. Den har absolut oxiderat. Men alltså, jag kommer ju undan mer ändå. En BB cream är ju verkligen lätttäckande. Den känns ingenting på huden. Det känns som att jag bara har dagkräm eller någonting annat. Den har torkat ner, jag tror inte man behöver sätta den. Samtidigt som jag har lite lyster, den har jämnat ut. Så ja, jag tycker att den har gjort det ett beauty balm ska göra liksom. Det ser fint ut. Tycker att det ser lite fläckigt ut här, men jag vet inte om det är jag eller om det är BB-creamen, för att jag är ju ganska fläckig eftersom de här rådena gör mig ganska fläckig. Jag kan inte riktigt svara på det, och så är det lite svårt ibland att veta om det är studiolamporna som gör att det blir fläckigt eller sådär. Men överlag så tycker jag att min hud ser väldigt fin ut. Färgen kanske inte är perfekt, jag får se lite ärligt talat när jag går ut i det riktiga ljuset. Det är alltid lite lurigt med studiolampor. Det ser bra ut och jag behöver det för att det ska bli fint på kamera. Men nej men det känns bra, det gör det faktiskt. Så att första intrycket är kanonbra, jag kommer använda den igen. Jag gillar verkligen sån här typ av produkter nu på sommaren. Typ bara, vi ska åka hamna om 5 minuter. Jag vill bara ha någonting för att fräscha upp mig lite. Eller typ som ibland så tar jag alldeles för lång tid på mig på min ögonskugga. Jag håller på i en timme och sen bara, wow, vi ska åka om 10 minuter. Då vill jag bara ha någonting som jämnar ut, som är lätt. Slänga lite highlighter, lite bronzer så är man klar. Och det här tror jag verkligen är en sån liksom bra grej. Plus att det är sjukt bra att det är SPF 15 i. Det är inte ett skydd som räcker helt, men säg att den här funkar bra med den här under, då kommer det ju vara goals oavsett. Så jag tycker att det känns jättebra. Jag har ingen concealer ifrån märket, men jag har ett puder. Så jag ska bara concealer lite grann under mina ögon, och sen ska vi testa det där pudret. Okej, jag använde Max Factor concealern som jag nyligen testade i en testa nytt smink. Det är alltså deras Radiant Lift Long Lasting and Radiant Concealer, som jag tycker funkar alldeles utmärkt i såna här lite mer lättare, flowy, somriga looks, vilket passar bra. Det här är alltså pudret, det här är alltså Sien's Matte Powder Compact, och jag har den i färg 10 Light. Och jag kom på att vi ska inte använda den än, för då kommer jag råka sätta för mycket. Utan vi ska använda cream contour sticket först. Det här är contouring stick i färgen Dark Honey 2. Och det här var den enda som fanns på min Lidl, så vi får väl se lite. Det ser ut som ett läppstift, alltså en läppstiftskomponent. Och jag har ju lite fler contouring produkter att testa, så jag kommer bara testa på mina kinder helt enkelt. Så jag tar den här och applicerar där jag skulle lägga min shading. Okej. Sedan tar jag en nyvunnen favorit hos mig, det är Luxis Pro Precision Face. Oh, wow! Den bländade ju perfekt på nolltid. Okej, den där gillade jag verkligen, jag måste testa lite mer. Den bländade ut på ingenting. Super snabbt verkligen. Ska vi se. Den blandade ut till ingenting super snabbt skulle jag givetvis säga. Vilket är precis vad man vill att ett contour stick ska göra. Hello cheekbones! Okej, den här var sjukt bra. Jag vill testa lite på näsan, vågar jag det?
Wow, okej. Contour-sticket var bäst hittills. Den har helt torkat ner, så att jag tror inte att man behöver sätta den om man inte vill. Det här var det bästa hittills. Om jag inte missminner mig så kostade den här bara 15 spänn. Riktigt bra. Har du en hudton som är i min kategori typ, så rekommenderar jag den verkligen. Nu ska vi sätta saker med lite puder. Och jag kommer sätta framförallt mina underögon med pudret. För att jag har ett contour-kit sen som jag tänkte highlighta lite med och så. Men pudret ser alltså ut så här. Det är deras Matte Powder Compact. Och jag hoppas att den är nice. Jag kommer ta en Hiccup 203 och sätta mina underögon. Alltså jag inser nu ju mer jag håller på med mitt ansikte att jag ser lite smutsig ut, men det är inte contouren, det är den här BB-creamen. Kolla här, har inte jag lagt någon contour ens. Jag önskar typ att jag kunde ta av den och börja om, men jag hinner inte. För contour-sticket är superfint, wow vad imponerande det är. Men den här basen, jag vet inte om det är mängden jag tog eller vad det kan ha varit. Men det är liksom här som jag ser det stora. Men det kanske blir bra. En del sådana här saker brukar rätta till sig när allting är på liksom. Så jag får väl hoppas på det, tänker jag. Contour-sticket superfint. Pudret kändes bra, det satte ner, det gjorde det. Fanns inte supermånga färger, så att alla kan ju inte använda det. Det kan man inte med något av det här, men allmänt helt okej puder alltså. Alltså, ja, funkar det liksom. Jaha, åh helvete. Jag hade en sån här, contouring for highlights and contour. Jag öppnade den nu och insåg att det också är cream. Jag trodde att det här var puder. De här ser skitfina ut. Nu önskar jag att jag hade de här till ansiktet då, när contour-sticket var så himla bra. Men jag sparar det här och lägger den här i en annan testa nytt smink eller testa billigt smink eller så i framtiden. Det brukar ju komma ganska löpande. Så jag sparar den helt enkelt. Det var ju dock synd. Det här var ju dock jättefint, så jag kan tänka mig att formulan är superfin på den andra också. Wow, I'm looking snatched. Men vi har lite fler saker att testa. Nästa produkt som vi ska använda är deras bronzer. Och det här är deras bronzer i färgen 04 Almond Shimmer. Färgen i sig ser jättefin ut, jag ska swatcha den lite nu. Wow, och den ser ut att vara en, oj vad fint. Det här är vad den skimrig bronzer ska se ut tycker jag. Den har ett sheen, alltså en ordentlig glans eller vad man ska säga, utan att vara glittrig. En del skimriga highlighters, vi kan ta ett exempel som jag testat nyligen. Det här är Wet n Wilds Palm Beach Ready. Och den är ju som en highlighter, jag testade den nyligen. Och den är som en highlighter och jag vill inte ha highlighter på hela utsidan. Däremot har jag gärna en sheen, framförallt nu på sommaren. Så jag ser fram emot att testa lite den här nu. Så jag kommer använda den i pannområdet, över kontoren och lite sådär, så får vi se hur den känns. Så jag tar en ganska liten pensel och det är Buildable Cheek från Smashbox. Okej, den här bronzen var sjukt fin. Jag ser dock, fortsätter se samma problem, att det är fläckigt och det är inte på grund av puderprodukterna, för att jag ser vart basen håller på och lyfter och den är fläckig och så. Så att vi får försöka se förbi det, men wow, den här bronzen hörni. Wow, säger jag ju bara. Wow, wow, wow. Verkligen, den här kommer jag använda jättemånga gånger fler. Vilken, liksom, det är som sagt en sheen, det är inget skimmer, utan det är en sheen och det gillar jag verkligen. Jag har också en nästa produkt, är i samma tema. Och det här är deras Rouge Powder i 11 Glowy Dream. Och det här är ett highlight powder och sen står det rouge under. Så det är ganska tydligt att det här är ett skimligt rouge tycker jag. Det fanns ingenting att swatcha och sådär i butik. Det fanns några olika rouge som jag fick liksom hålla upp mot varandra och se om jag kunde hitta en bra. Jag tog den som jag tyckte var mest neutral då. Och den här ser också jättefin ut. Det ser ut som att det skulle kunna vara samma formula som bronsen hade. Så vi får väl se lite. Oh wow. What the fuck, Lidl? Nu blir jag typ arg på mig själv att jag inte har testat Lidl innan. Den här har också en sån här fantastisk sheen på hela kinden liksom. Okej, jag älskar sheenen på. Jag stör mig så mycket på att den är fläckig ner till alltså. Wow, wow, men jag vet inte vad jag ska göra åt det alltså. Jag har en produkt kvar och det är läppar, men jag ska lägga på lite highlight och lite annan highlighter, för jag har ingen ifrån Lidl, och sedan ska vi göra klart lilla highlighten. Sista steget, jag har lagt lite highlighter nu, det blev Indie Beautys highlighter och lite
Glow Mist ifrån Linda Hallberg Cosmetics, så är det dags för läppstiftet. Och de här ser så jävla fina ut. De här fanns det faktiskt tester på i butik, så jag har swatchat det här. Men det här är 15 Nude Brown och ser ut som en jävla nude dröm. Så jag ser jättemycket fram emot att applicera den här. Okej, okay. Ja, wow. Okej, okay, det här var typ den mest nude de hade. Och jag visste att jag skulle göra något ganska skriket. Jag hade önskat att det gick lite mer åt det varma hållet eftersom jag har orange på mig. Men it is beautiful. Verkligen super super fin. Wow, känns bra också. Känns inte för vaxig, känns inte för glansig, känns bra. I en vanlig läppstiftsformula, den är inte speciellt matt, den är inte heller speciellt glossy. Så jag gillar den super mycket. Men, jag ska göra klart mina ögon bara lite snabbt. Jag ska släppa ut håret och sen ska vi prata om produkterna lite mer ingående. Okej, låt oss prata lite om produkterna ifrån Lidl nu då. Jag är fortfarande super super taggad på att testa den här sun lotion ordentligt. Alltså den känns jättebra på huden bara sen jag har applicerat den här. Så jag hoppas verkligen att den kommer vara bra. Jag är väldigt besviken på blemish balmet. Jag tror att om jag kommer använda den här beauty balmet eller det här BB creamen något mer, så kommer det vara bara den utan några som helst andra produkter. Jag insåg också att det här som jag pratade om att det korvar så lite skulle ju eventuellt kunna vara primern. Men det är bara här nere, så jag vet inte om det var någonting annat. Jag kan inte blima produkten riktigt för det. Men det jag däremot kan blima den för är att det är fläckigt, samt att den har oxiderat, och den har faktiskt oxiderat ganska mycket. Så att jag vet inte riktigt med den om jag ska vara ärlig. Primer i sig kändes väldigt bra och gav min hud en väldigt väldigt fin lyster. Så om jag inte är taggad på att använda den som primer igen, så är jag helt övertygad om att jag kommer använda den, ni vet, när man bara vill se lite fräsch ut utan att ha smink på sig. Alla andra produkter då, nu ska vi se här. Den här sparar jag ju då till ett annat, det här cream contour kitet som inte var det. Puderprodukterna, alltså rouge, puder och bronzer. Super super fina, alltså verkligen så bra. Gillade jättemycket. Tror att jag kommer använda alla igen, eller jag kommer använda alla igen. De funkade jättebra, de ser väldigt fina ut på min hud. Och jag gillar dem verkligen super mycket. Bronzer vinner absolut bäst, jag tycker att den ser super super fin ut. Contoursticket, wow. Om du är min hudton eller till och med lite mörkare, ganska mycket mörkare tror jag du kan komma undan med, så skulle du tycka om den här om du gillar att cream contoura. För det är en superbra produkt. Samma sak med läppstiftet, wow, vilket fint läppstift. Den här, kommer jag att slänga direkt i min handväska. Det här kommer vara den perfekta grejen att bara ha när man bara vill ha lite jazz it up liksom. Så Lidl smink, vad tycker jag? Sjukt bra, jag är väldigt imponerad. Jag har skjutit upp den här hur länge som helst för att jag tänkte att det kommer bara vara ett waste of money. No time for that, men wow, super super bra verkligen. Så superkul att testa, jag hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig att titta på. Vad vill ni att jag testar för märke här näst? Glöm inte bort att lämna en liten kommentar angående det. Det hjälper mig jättemycket och jag blir väldigt väldigt glad. Ha en jättebra dag nu, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!